Jag tycker det är helt orimligt att tänka att jag går ut i lumpen för jag vill skaffa vänner. Jag går ut i lumpen för jag vill lära mig hur man är i skogen. Vill du lära dig vara i naturen, du kan gå med i scouterna. Lumpen är en utbildning för att döda andra människor. Jag är på Gotland och närmare bestämt Visby som ni ju ser. Och här på Gotland satsar man på att rusta upp försvaret. Gotland har sitt egna regemente igen och allt fler värnpliktiga gör sin grundutbildning här. Men vad tycker de som bor här om det egentligen och märker de av militären? Snart är det ju val. Är det någon fråga som du tycker är extra viktig? Ja, men säkerheten, skolan är väl rätt viktig. När du säger säkerheten, vad menar du då? Ja, men alltså militären och det är att vi är med i NATO nu, att vi måste, känns med tanke på hur det ser ut i världen just nu. Försvaret och bränslepriser. Ja, så försvar är ju ganska viktigt eftersom vi måste vara redo för att skydda oss. Vad är din inställning till försvaret? Jag tycker försvaret är bra. Det blev lite ändrat nu när vi gick med i NATO så att lite mer budget till det. Jag tycker att det utvecklas onödigt mycket. Jag påverkas ändå en del på grund av att vi hyr ut en stuga hemma där det brukar bo militärer som ska öva inför olika saker. Det känns ändå säkert för att man vet liksom att ifall det händer någonting så finns de ju där. Jag kan dö för Sverige. 3, 2, 1, gå! Jag tror att jag är beredd för att dö för människor jag älskar eller saker jag tror på. Men jag tror inte jag lägger så stor vikt i själva landet. Jag tycker ibland kanske att man också kan leva för det man tror på. Att man kan kämpa för det. Sverige har gjort väldigt, väldigt fina saker och det räckte med bara att de, när jag kom hit som flykting, att de omfamnade mig och min familj. Och att jag har fått gratis utbildning, jag har fått gratis sjukvård, mina föräldrar har bra jobb. Alltså det är ett bra land, så oavsett vart en Sverige står så står jag med dem. Men om det kommer ett land som är odemokratiskt och vill ta över vår demokrati så hade jag kunnat dött för att bevara demokratin i just Sverige. Sverige har lyckats bygga upp någonting väldigt fint som många andra länder inte riktigt har lyckats med. De flesta i Sverige har en väldigt bra chans att komma dit man vill i livet. Sverige har gett mig mer än något annat land. Man måste ge tillbaka till sitt land. Man har en skyldighet. Jag kommer ursprungligen från Kina, men jag vet att jag inte skulle fått en lika bra trygg uppväxt om jag bodde i Kina eftersom det är diktatur där. Jag skulle absolut slåss för Sverige och det Sverige står för, men att dö bara för nationen är jag inte riktigt lika säker på. För att jag tycker att det är viktigare att visa att man vill kämpa för det man tror på än att dö för det man tror på. Jag känner att jag inte är redo för att dö för Sverige bara sådär. Utan jag känner att det borde finnas en anledning för det. Och det är klart att om det blir krig med ett annat land. Och jag måste liksom vara med och jag måste liksom vara med i militären och kämpa för mitt land. Då hade jag liksom gjort det. Just i det här osäkra politiska läget så är jag osäker på om jag skulle kunna dö för Sverige. Och nu har vi gått med i en allians som har en supermakt som just nu är otroligt opålitlig. Vi vet inte vilka riktningar som det kan gå i. Och ska jag då vara villig att dö för Sverige för ett annat land? Det tror jag inte att jag skulle göra. Man har många rättigheter men man har också en skyldighet. Och en av de skyldigheterna är att försvara det man har byggt upp. Att man ska vilja ha rättigheter konstant men aldrig någonsin ta ansvar för sina skyldigheter tycker jag är fel. Jag tycker man kan kämpa för att förändra samhällen. Jag tycker att man kan kämpa för sina rättigheter och man behöver inte göra det genom våld. Nej, men om kriget skulle komma och du skulle behöva kämpa för Sverige, är du inte redo att dö då? Varför har vi mer rätt att leva än det landet vi krigar mot? Det är just det där att jag har möjlighet att dö för Sverige och jag har möjlighet att försvara Sverige.
jag har förutsättningarna att stå för de här rättigheterna och för det här landet. Det finns de som inte kan, det finns de som inte orkar längre. Och det är därför jag måste gå fram och försvara Sverige, för att jag kan. Alltså, det antar ju att dö är sättet vi bör försvara oss på. Jag ser inte hur det är liksom det viktigaste man kan göra är att kriga. Vad betyder Sverige för dig? Ja, det är mitt hem. Mitt hemland, stolthet så. Allt i vårt hem. Sverige betyder mycket för mig. Gratis skola, gratis sjukvård. Sverige betyder allt för mig. Jag har ju bott här hela mitt liv. Alltså gratis vård och så här, gratis att gå i skolan och mat och sånt. Ett rättvist samhälle som funkar för alla oavsett vad man identifierar sig som eller vilken del av samhället man tillhör. Liksom. Hur alla ändå kan vara snälla mot varandra och allt verkar ändå liksom funka ändå ganska bra. Liksom. Samhället och demokratin. Alla ska göra värnplikt när man fyller 18. 3, 2, 1, gå! Inom värnplikten finns det så mycket mer än bara springa i skogen med vapen. Man kan lära sig så mycket och jag tycker att det är en bra del i vår uppfostran. Man ska se det som något positivt att få göra lumpen eftersom det skapar bra minnen. Man lär sig att utmana sig själv och man skaffar nya vänner. Man lär sig var ens fysiska och psykiska gräns går. Men borde verkligen folk vara tvingade till att göra det? Kommer det hjälpa på något sätt? För då kommer det bara bli många folk som inte vill vara där som tvingas göra det ändå. Jag förstår ditt resonemang, men i livet kan man inte riktigt välja vad man vill göra och inte. Utan man blir tvungen hur som helst att göra saker man inte tycker om. Man vill skydda sitt land, man vill kämpa för sitt land, man vill försvara. Men den väljaren har inte alla. Och att få välja, att få det valet är en rättighet. Militären, eller försvaret, är psykiskt jättejobbigt, jättesvårt. Och har man inte den viljan från början så kan det gå emot sig själv och sin psykiska hälsa. Jag tycker det är helt orimligt att tänka att jag går ut i lumpen för jag vill skaffa vänner. Jag går ut i lumpen för jag vill lära mig hur man är i skogen. Vill du lära dig vara i naturen, du kan gå med i scouterna. Du kan göra något annat. Lumpen är en utbildning för att döda andra människor. Ingen vill ha krig. Ingen har sagt att någon tycker om krig. Men du får också lära dig att hantera vapen, hantera känslor, hantera psyket, det fysiska. Du får överleva. I dagens läge är det ju så att om de tycker att du är tillräckligt lämplig och de tycker att du har förutsättningarna så måste du ändå göra lumpen. Och jag tycker att det ska vara för fler än vad det är idag och helst alla. Men du står ändå för att alla ska göra värnplikten oavsett vad? Alla ska behöva göra värnplikten. De kraven som finns tycker jag ska bestå. Det handlar bara om det skulle vara så psykiskt utmanande att du kanske inte klarar det, att du mår sånt extremt dåligt. Då har man inte de psykiska förutsättningarna och jag tycker att det är självklart att det ska finnas vissa krav. Man kan ju inte skicka någon med funktionshinder som inte kan göra den uppgift de ska. Och det är samma sak psykiskt. Jag började på kanske-sidan men jag bytte ganska snabbt till nej-sidan. Jag har blivit kallad till mönstring och har varit väldigt, väldigt tydlig med att jag absolut inte vill och vet att jag inte kommer fungera på det sättet. Så även fast kanske inte är vanligt så händer det ju fortfarande för många. Jag vet att många personer jag känner som absolut inte vill och vet att de kommer må dåligt av det har ändå blivit kallade. Ta de som verkligen vill och lär dem ordentligt istället för att ta alla de här personerna som verkligen inte vill och inte kommer må bra av det och tvinga dem att göra saker. För det kommer inte hjälpa till någonting. Jag tror att det är viktigt att ändå, som ni säger också, att majoriteten kan ifall. För om man får välja om man vill eller inte så kommer det vara en majoritet som inte kan någonting om krig. Eller inte vet hur man kan överleva om nu kriget kommer. Jag tycker att det inte handlar om själva värnplikten i sig utan jag tycker att det är viktigare att alla
har en bakgrund och vet att okej, om kriget skulle komma, för det finns chans att det kommer, och då tycker jag att alla ska kunna så här, ja, då vet jag hur jag försvarar mig och jag vet hur jag gör om ifall här blir min farsa skjuten här, då vet jag hur jag ska ta hand om honom liksom. Jag stod på nej-sidan ursprungligen för att jag förstår att det är stor ångest för många, men om det finns en stor disparitet mellan hur många som vill bli kallade och hur många som är kapabla att göra värnplikten, då kommer det oundvikligen bli så att det är många som inte vill som måste göra värnplikten. Och då kan man ju bli lite cynisk och fråga nej-sidan så här: ska Sverige ha ett försvar överhuvudtaget? Eller ska alla de här som inte vill göra värnplikten bara sitta hemma på arslet och vänta på att ryssarna ska komma? Vill du göra lumpen? Ja, det vill jag. Ja, faktiskt. Oj, jag hade absolut kunnat göra det. Ja, definitivt. Jag tror det. Kanske. Jag hade inte gjort det. Nej, inte jag heller. Det känns lite jobbigt att bli tvingad till någonting Man inte vill. Jag har inte blivit kallad till mönstring så det finns ju inte så mycket man kan göra, men jag hade inte försökt att hjälpa till på så många sätt som det går. Man får träna, man tjänar pengar, man får träffa nya folk och lära sig att vara en riktig man. Det känns som en rolig grej också så här. Man lär sig mycket av det. Överlevnadssaker och så här, saker som är viktiga i livet. Jag ska göra lumpen. Det känns spännande. Jag tror det kan vara bra att hjälpa dem med. Jag är orolig för att det ska bli krig. 3, 2, 1, gå! Jag skulle säga att de som inte är rädda för krig är blint ignoranta. Jag tycker att man borde ändå respektera, eller åtminstone ta in att det finns faktiskt ett faktiskt hot. Och det hotet kommer både från öst och från väst. Det är ju då också vad din definition av gå runt och vara rädd är. Alltså vad tänker du att när du är rädd för krig, vad menar du då? Att vara rädd är att förstå att det finns en risk och att då kunna ha någon form av plan. Att liksom, ifall det skulle ske krig här, vad gör jag då? Jag är jätteorolig för krig och det tycker jag att, alltså typ att alla här borde vara det. Ja, men ett NATO-land bara så här, ifall det händer krig i det, då måste ju Sverige liksom vara med och liksom kämpa och hjälpa till att kriga. Men också om man tänker på det som händer runt i världen just nu. Alltså om vi blir attackerade av till exempel Ryssland eller USA, då är vi körda. Om det skulle bli krig i Sverige på något sätt så kommer nog Gotland prioriteras först. Många som vill ha Gotland. Det är därför jag är i alla fall väldigt orolig. Jag tror inte att det kommer bli krig, så jag är inte jätteorolig för det. Och jag är ganska säker på vårt land att vi skulle klara av det, för vi har tillgångar. Man kan dra skillnaden mellan att vara rädd eller att vara beredd. Jag vet vad jag hade gjort ifall det blev krig. Jag vet vad jag hade kunnat hjälpa till med och jag vet vad jag hade gjort mest nytta. Vad jag tänker är att även om Sverige skulle vinna ett krig så anser jag att ingen vinner krig. Alla blir drabbade. Även om vårt land inte skulle gå under så skulle det påverka så många människor så negativt. Jag håller så med att det är verkligen ingen som vinner på att du går ut krig. Men jag tror inte heller att jag som person vinner någonting på att gå och vara orolig. Är det någon som har märkt av att det är fler militärer på Gotland? Ja, det märks särskilt med så här utökning av skjutfält och övningsområden. De köper upp mer och mer mark och det påverkar ju alltså så här, samhället och de som bor där. Och det är ofta många gårdar som påverkas som kanske inte liksom har möjlighet eller chans att göra någonting åt det direkt. Om jag ser ett flygplan som tränar ovanför himlen som låter väldigt mycket, så känner jag vad bra att vi har dem här. Alltså vi har dem redan uppe här i himlen. Så om de skulle komma imorgon, det är bara att de lyfter det från flygfältet. Det är samma sak med alla skjutanläggningar. Vi har mycket av det som krävs redan här och det får mig att känna mig säkrare. Jag tänker att stora satsningar på militären kan få extremt stora konsekvenser på andra viktiga delar av samhället.
skolan och så vidare. Det finns en ganska stor risk att krig mot ett NATO-land leder till internationellt kärnvapenkrig. Och jag ser inte hur det då hjälper att man själv känner sig redo, kanske till och med att dö i ett krig, eftersom det kommer dö så många miljoner oskyldiga människor. Jag vill bara säga att jag tycker det är skillnad på att vara rädd och orolig. Jag har tagit reda på det närmsta skyddsrummet till mitt hem. Och det ser jag som oro. Men när oro och rädsla börjar styra oss, då vet vi från tidigare erfarenheter i historien att vi är inne på en farlig väg. Jag tycker inte att vi ska göra allting för att undvika krig. Jag tycker att vi ska göra allting för att säkerställa fred. Jättebra! Vi är klara där. Ni har varit skitgrymma. Tack så jättemycket! I de flesta frågorna tycker vi väldigt lika. Man har ungefär samma åsikt men man vill utföra det på olika sätt. Jag var väldigt förvånad över att det var så många som var så för att kunna liksom dö för Sverige eller tycka att värnplikten och lumpen och sånt är någonting som alla ska göra. Det tyckte jag var väldigt förvånande för jag tänkte att det inte är någonting som är så populärt i vår generation. Det var väldigt enat men samtidigt väldigt splittrade åsikter och jag fick också liksom hänga med att väldigt många kunde debattera väldigt bra, vilket jag har en tendens att tro att folk inte riktigt kan. Under första frågan så var jag hade rätt många emot mig och jag var en av 2 som tyckte som jag gjorde. Det är såklart lite läskigt, men jag känner också att det var viktigt att jag stod för det jag tyckte, även fast att alla inte höll med mig. Jag ser framtiden som ganska ljus. Jag tror att vi lär oss ganska mycket av det vi håller på med och jag tror att många av världens ledare kommer inse att det finns inte alltid så lätta lösningar på de problem vi har i världen.